så, då ska vi se här. Vi har precis fått in bilder från Australien. Burleigh Heads Australien. Och ni ser ju hur blixtarna går uppåt. Jag har tagit ner tempot här för att kunna studera dem. Och här ska vi se nu när den börjar slå. Ni ser att den kommer slå från sidan, rakt snett uppåt. Där kom den. Ser ni armarna då hur den sprätar som om det vore någon sån här Tesla energi på något vis. Men det här är då planeter som stöter bort varandra. Och det är förmodligen Saru och Ato. Napisiti kanske också. Men Napisiti har väl mer hagel och sånt efter sig. Men här ser ni då hur objekten, hur är det flera objekt som slår mot varandra. En där det kommer ifrån och sen går den snett mot de två andra objekterna på sidan. Och där har vi den igen i snabb hastighet. Från Australien alltså, kärlek och respekt.